Hej! Good morning på er. Eller good morning, klockan är typ 11-12 någonting. Jag är förkyld. Alltså det är så himla standard, man behöver inte säga det längre. Ni hör bara att jag är förkyld. Och jag har tänkt att jag ska vlogga idag. Ja! Pappa ska hit idag och sen ska vi åka till farmor. Och jag har ju fyllt år, så jag tänker att vi kanske kommer... Ja, jag tror kanske farmor kommer så här ge mig en liten present. Eller vi ska käka middag eller sånt där. Så det blir mysigt, så att, och jag tänker bara såhär, det är en helt vanlig vlogg egentligen. Och jag ska snacka lite om ett speciellt ämne idag. Så häng med. Alltså grejen är att ni har typ inte sett min lägenhet på kanske 3 månader, alltså så här mycket. Så att, så här ser det ut just nu. Inte jättestor skillnad, typ så här ändrat... Lite, men... Och det är så det är. Pappa kommer snart hit för att vi ska ses och så ska vi... Jag vet inte, ibland träffar man väl sina föräldrar, det är inte konstigt. Men det är så här, jag tänkte att jag ska prata om ett ämne idag som är i samarbete med Systembolaget. Och då tänker jag så här, ska hon göra reklam för Systembolaget? Ska hon göra reklam för alkohol? Och det är precis det jag inte ska göra. Jag ska idag prata med min pappa och min farmor och, så här, och förklara för er varför man inte ska köpa ut och varför det är så himla viktigt. För att, jag vet inte om ni vet, men min pappa är gammal alkoholist. Det visste du inte, va? Och hans pappa var alkoholist och dog i den sjukdomen. Och även hans brorsa. Ja, det är mycket alkoholism i min släkt. Så att det ska bli kul att snacka om det här med pappa idag. Och ni ska få höra lite om hans historia och varför det är så viktigt att inte köpa ut. Så han kommer snart, det ska bli jättemysigt. Jag måste bara också visa det här. Jag har börjat spela schack. Hur mysigt? Hur mysigt? Jag lärde mig det av min pojkvän Emil. Där kom den också. Jag har pojkvän som heter Emil. Jag lärde mig det av honom och nu så kör vi typ så här 2 gånger i veckan. Och det är jättekul. Vad gullig. Hej. Va? Vad har du med dig? Mina kläder. Jaha. Vill du säga hej? Hejsan, hejsan. Jag har fått en present av pappa för jag fyllde år i söndags. Mm. Nej men åh. Oh. Bra pappa! Kolla! För jag tog ju det där nu bara för jag vill ha någonting att spela på. Men du har det? Nej, det där är ert gamla. Ja, du vet. Det är därför jag skulle köpa ett till mig själv. Nej, men så jag tog det hem hit för jag ville ha någonting att spela på så länge. Och jävla fint det var! Ja, det är läckert. Kolla. Spelar du med Emil eller? Mm. Ja. Vem vinner? Han vinner varje gång. Ja. Men jag har ju lärt mig precis. Ja. Jag tar den. Kolla vad snäll pappa tar sopor från andra. Nu ska vi hem till farmor och hänga lite. Ska jag låsa upp? Unlock. Japp. Är den på nu? Ja. Nej, vad fan. Vadå? Back. Då drar vi till farmor. Snälla Kommer ni nu? Den första gången jag gick på systemet, då var jag 47 år. Oj, ja. Mm. Du hade ju en alkoholist man. Ja. Och pappa till dina barn. Ja. Men har du köpt ut alkohol till dina barn någon gång? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Och jag vet att... Frågade ni någon gång om hon kunde köpa ut? Jag tror det. Och jag frågade en gång nere i Bohuslän, kommer jag ihåg. Och då, men då hade jag redan köpt. Har du varit på systemet? Ja, det har jag. Har jag? Ja. Jag är 21. Du är 21. Ja, men det är inte säkert man går dit för det. Nej. Du var ju 47 när du gick. Ja. Ja. Bästa sättet att få ungdomar att dricka mindre, det är väl... Att skjuta upp alkoholdebuten så mycket det går. Det vet man ju idag. Till exempel att inte få dem att dricka hemma och så att inte tillåta alkohol först om de är 18-19 år. Så där. Att de inte får dricka hemma. Det vet man idag att så är det ju. Nästan 40%, 38% alltså, ja. Av unga 20-28 år
Har någon gång köpt ut alkohol till en person som är under 20? 20. Under 20? Ja, 40% har gjort det. Är det det? Ja. Det är väl mest syskon då, kompisar. Ja, det måste ju vara. Siffror visar att varannan 16-åring skulle avstå från att försöka få tag i alkohol om de inte fick den från någon de känner. Ja. Jaha. Du ser. Så varannan. Varannan. Mm. Ja. Där jag jobbar med alkohol och alkoholmissbruk har jag gjort i många år nu. Och det, vi får in yngre och yngre som kommer in i behandling. Liksom. Så de har ju börjat tidigt att dricka alkohol. Vissa har ju börjat så tidigt som 10-11 års ålder. Och hur fick de tag på alkohol då? Liksom? Ja, det, ja, det var när man gick och stal av sina föräldrar, snutten där. Och många började skriva det. Ja. Att de började med det, ta slatten. Slatten, ja. Mm. Och sen hade de oftast kompisar som köpte ut längre fram när de var äldre, va? Aldrig att man ska köpa ut någonting till ungdomar. Nej. Nej, verkligen inte. Hej då. Hej då. Hej då. Jag ska bjuda dig på middag någon gång. Ja, men det kommer i november. Ja, i november. Hej då. Mamma och pappa i deras gemensamma lägenhet och ska käka mat. Eller käka mat på indisk. Ja, nu ska vi gå på indisk restaurang och äta. Indisk restaurang. Vill jag ta det bort sig? Nej, varför det? Du ska inte ha sånt där. Varför det? Vill jag ta det bort? Hej. Nu blir det indiskt. Ska vi käka. Och mamma har följt med. Ja, ja, ibland kanske man måste helt enkelt bara säga nej, och det är inte så konstigt så. Oftast vill man ju liksom, som tonåring vill man ju veta varför. Man vill ju ha ett svar på varför. Det är jag tycker också så här, kan ni lägga tips på hur man kan säga ja, det är det jag sitter och funderar på. För att det är, alltså, men det är ju sånt där som det är skadligt för kroppen. Det är inte, man är inte färdigutvecklad i hjärnan och jag vet, kroppen. Men det kommer inte en 16-årig. Nej, jag vet. Nej. Och ja, men samtidigt så är det ju, det är därför man inte vill köpa ut. För att man vill inte att ens barn ska bli påverkad av alkoholen, för att det är skadligt när man är i den åldern. Du får hata mig, men ja, exakt. Det är okej, men jag kommer i alla fall inte köpa ut det. Nej, fast det bara. Kom ihåg från Råsve, då hade jag, när jag växte upp, då hade vi kompisars föräldrar som köpte. Det fanns ju vissa sådana, det visste man ju. Då gick man till de kompisarna och sa, kan inte du köpa? Eller så stod man vid systemet och vet du, bad folk som gick in, kan inte du käka en skärtning till mig? Det ska ungdomar lära sig. Kommer man göra vilket fall som helst, men den resan kan vara jävligt jobbig. Och det är det jag vill skydda mina barn från. Att inte lära sig, alltså inte så, men slippa få de konsekvenser som man faktiskt kan få med blackout och minnesluckor och inte veta vad man har gjort på kvällen och sådana saker. Mamma ska följa med upp och kissa med sin klimakterieblåsa. Hejdå. Hejdå. Det är bra nu. Ja, du är med. Tack för att du var med. Ja. Hejdå. Hejdå. Äntligen är de borta. Jag tänkte att jag ska säga tre tips nu till er som om man kanske precis har fyllt 20 eller ja, vem som helst egentligen som kan köpa ut men inte vill. Och när någon kommer fråga, kan du köpa ut åt mig om man inte vill? Tips nummer ett. Bemöt med kärlek och säg att man inte vill bidra till att personen far illa. Så det kan vara nummer ett. Jag vill inte bidra till att du kommer fara illa. Tips två. Om du till exempel har ett syskon som vill att du ska köpa ut,
Säg då så här: jag vill inte köpa ut för mamma och pappa kommer bli arga då. Och tips 3, kanske ganska fegt tips, men du kan helt enkelt bara säga: jag kan inte, jag är upptagen. Ja, och så kan man bara liksom aldrig göra det. Jag kan inte säga det hela tiden tills personen fattar att du inte vill. Och sen har vi då det här tipset som pappa sa: säg bara nej. Ibland kanske man måste helt enkelt bara säga nej, och det är inte så konstigt så. Okej. Emil sitter i bakgrunden här nu. Min boyfriend. Och jag tänkte bara säga tack för att ni har kollat på den här videon. Och vi ses. Jag tror att jag ska spela in en video på tisdag. Så att vi får se om vi ses mer. Men jag tror det. Den här mannens lillebror försöker hjälpa mig med videoidéer. Och han har kommit på bra idéer alltså. Så att jag ska försöka komma igång igen nu. Så jävla blyg. Tack för att ni har kollat. Puss och kram. Hejdå.